1500-talsstaden Nya Lödöse omgärdades av en vall och vallgrav som mynnade ut väster i Göta älv. Ungefär här vid gångtunneln så uppfördes ett torn i vallen och en bro över vallgraven ungefär år 1530. Ungefär 80 år efter byggnationen så fylldes vallgraven igen och vallen destruerades. Och detta var troligtvis i samband med Kalmarkriget omkring 1611. Vallen var uppbyggd av lera och var enligt skriftliga källor 5 alnar hög, eller ungefär 3 meter. Vallgraven var ungefär 10 meter bred men bara några decimeter djup. I samband med undersökningen här så hittade arkeologerna en träspade från 1500-talet som troligtvis varit med i bygget av vallen och vallgraven. Utmed vallens södra sida fanns en palissad med nedstuckna träpålar. Och i fundamentet där till vallen så fanns det en konstruktion som kan ha varit ett torn. Och nedanför tornet i området så fanns det ganska mycket hasselnötsskal och valnötsskal. Kanske var det de posterade vakterna som stod där och tuggade nötter medan de vaktade staden. Men varför behövdes då en försvarsanläggning? Jo, dels ville man ju kontrollera vem som kom in och ut ur staden. Alla hade inte tillåtelse att ta sig in här. Det var både kontroll av handel som var belagd med skatt och det var inte tillåtet att komma in hur som helst. Och sen var det ju alla dessa krig. Under Nya Lödöses 150-åriga historia så var det många olika krigshändelser i området. Gustav Vasas befrielsekrig, det nordiska sjuårskriget och Kalmarkriget. Så Nya Lödöse var en befäst stad. Palissad, det var ett militärt hinder för att förhindra eller försvåra ett anfall. Och vallen och vallgraven, ja, den hindrade personer att komma in och ut ur staden även i fredstid. Även om det var många strider här i området så har det inte hittats så många föremål som kan kopplas till strider just här vid vallen och vallgraven. Men det har kommit fram några blykulor, delar av ett armborst och också en svärdsknapp till ett långt svärd. Men däremot användes vallgraven av byborna eller stadsborna här till annat. Man kastade sitt avfall här och vid kanten så hade man odlingar. Men sen fanns det andra typer av verksamheter, olika arbeten som till exempel linrötning och beredning av skinn. För ville man röta lin till att skapa linnekläder och göra hudar av skinn så var detta verksamheter som luktade väldigt illa. Så det finns en poäng med att man placerade de verksamheterna utanför stadsgränsen. Så Nya Lödöses vall och vallgrav det kan ses som en symbol för att man inte fick ta sig in och ut ur staden som man ville. En del fick till och med som straff att utvisas ur staden. Och en som drabbas av detta, det var ensamstående mor Gröna Malin som hon kallades. I slutet av 1500-talet så omnämns hon i rådets anteckningar att hon har bedrivit snatteri och blivit med barn med en gift man. Och som straff för detta så blev hon förvisad från staden.